också här, ja. För positionen, eventuell retur. Man vill stå precis vid det där hörnet så man har snabbt in och kunna vara först. Faktiskt just vid Dahlqvist som slås med Shannon Box där, eller puttas gör de. Boxolo tar väldigt lång tid på sig. Lite sykningar. Mycket rutin i mål, inte lika många landskamper. Den 40:e för Lisa Dahlqvist. Och ett mål tidigare. Stå på linjen, vet du. In på linjen. Exakt. Hoppar hon fram ändå. Kom igen nu, Lisa Dahlqvist. Ska Sverige ta ledningen efter exakt en kvart? Okay. Koncentrera Dahlqvist. Upp i det taket. Sverige tar ledningen mot USA. 1-0 mot 0. Och Dahlqvist får...